Hej, god kväll och varmt välkomna allihop till det här seminariet. Vi kan börja med att säga att ni som inte vill vara med på scen, klicka på liv högst upp i högra hörnet. Ni behöver alltså inte klicka på participate om ni inte vill vara med på scen, utan det är de som medverkar i panel och i själva programmet som är uppe på scen och behöver trycka på participate. Det är jätteroligt att se att så många har hittat hit. Vi har över 100 personer som följer det här nu och jag tror att vi kommer få in fler här vart eftersom. Nu, jag ser att det är flera som följer det här från scen. Så att ni som inte vill vara med på scen just nu, ni kan bara klicka på liv och så kommer ni upp på scen vart eftersom. Karin Sund heter jag, ordförande i Klimatriksdagen, och vi är jätteglada att kunna anordna det här seminariet tillsammans med stora delar av klimatrörelsen. Strax innan jul så presenterades ju, som vi alla känner till, regeringen presenterade Sveriges första klimatpolitiska handlingsplan. En oerhört viktig milstolpe. Och syftet med seminariet idag är att granska och analysera den planen inför det att riksdagen ska behandla den nu i vår. Frågan vi ställer oss är om planen håller måttet och vad som kan göras för att skruva upp ambitionsnivån. Eva, om du vill så kan du kliva av scenen. Så. Det är alltid spännande med digitala medier och det är mycket som kan gå fel och man hoppas framförallt att det mesta går rätt. Det här är en form som många har fått ta till den här våren. Eftersom vi just nu befinner oss i en väldigt märklig tid. Vi har en... Förlåt, Albin Björk. Jag måste bara be dig att kliva av scen. Det blir... Tack. Allt det här praktiska ska jag gå in på sen. Men vill man som deltagare och åskådare så behöver man inte klicka på participate. Utan då sitter man bara och tittar. Vi befinner oss mitt i en coronakris som såklart påverkar oss alla väldigt mycket. Och vi hoppas såklart att alla ni som följer håller er friska. Samtidigt så är det ju så att vi måste hålla fokus på klimatarbetet. Vi kan inte stanna av där och vi måste jobba med att skruva upp tempo både på vad gäller åtgärder och insatser för att få ner utsläppen så mycket som krävs. Under den här mandatperioden måste vi få ner utsläppen 20% för att klara de svenska klimatmålen. Och ännu mer om vi ska klara 1,5-gradersmålet. Och det är mot den bakgrunden som vi granskar klimathandlingsplanen. Och det är mot den bakgrunden som den måste leverera. Lite praktiskt här då inför kvällens seminarium. Som ni redan har sett så är det så att man inte som åskådare behöver klicka participate utan man tittar på sändningen. Man kan påverka själv hur stora de här rutorna är alltså på de medverkande. Så vill man till exempel när vi visar presentationer förstora en bild, dubbelklickar man på den bilden. Man kan även mjuta olika deltagare om man tycker att det är något störande ljud eller sådär. Vi kommer under hela seminariets gång att ha den här chatten som ni ser till höger. Den kommer rulla där och ni kommer kunna ställa frågor till vår panel. Och vi kommer vid ett par tillfällen lyfta upp frågor från publiken. Om det är så att någon har synpunkter eller så kommer vi lyfta lite av det vi ser i chatten under själva seminariet. Det finns även en funktion som heter Polls. Den ser ni där chatten är. Där kommer vi lägga upp några frågor under eventets gång.
Och hoppas att ni svarar på dem. När det kommer en fråga i David Pauls så kommer vi avisera det i chatten. Det jag ska säga också är att det kommer vara ett mingel när själva seminariet är slut. Och lite detaljer kring det berättar vi när vi är färdiga här. Men vi hoppas såklart att vi kan stanna till det. Nu skulle jag gärna vilja ha upp Johanna Sandahl på scen. Vi är jätteglada att du kommer leda det här samtalet och det här seminariet ikväll. Johanna Sandahl, ordförande i Naturskyddsföreningen. Hej Johanna! Hallå, hej! Hur är det med dig? Det är bra med mig. Det är väldigt kul att vara med i den här formen tycker jag. Och jag hoppas att det kommer gå bra, men det tror jag. Det ska vi tro. Vi skulle egentligen ha varit på Victoria Biografen inför full salong. Så hur känns det att vara här istället? Det känns bra. Det är en härligt gäng som är med, att säga. Det är många som är med. Det är väldigt roligt. Och, men bättre än så här kan det inte bli just i dessa tider. Så jag tycker att det är fantastiskt att vi kunde ordna det på det här sättet. Toppen. Jag lämnar med varm hand över till dig, Johanna, och så ses vi lite senare. Jag kommer dyka upp lite senare. Tack så mycket. Ja, välkomna allihopa, och även jag hoppas förstås att alla mår bra. Jag vill tacka för flexibiliteten. Vi har ju skjutit upp det här seminariet och ändrat det på diverse sätt. Och nu äntligen blir det av, och jag hoppas att vi får ha ett bra seminarium, att tekniken är med oss. Coronakrisen påminner oss om väldigt mycket om hur sårbara våra samhällen är. Och också att vi verkligen behöver göra allt vi kan för att undvika den här typen av kriser i framtiden. Och här blir ju klimatarbetet helt centralt. Och i Sverige blir regeringens klimathandlingsplan helt central. Och det är ju den som vi ska diskutera här idag. Seminariet är som sagt uppskjutet sedan tidigare i mars på grund av det som hände då. Och på grund av det så kan vi också idag koppla in ett par frågor. Bland annat då det som hände i morse, nämligen att regeringen lämnade sin vårändringsbudget, och vi kan försöka sätta det här seminariet i relation till det. Vi kommer också kunna koppla seminariet och klimathandlingsplanen till de stimulanspaket som regeringen nu tar fram för att mildra coronakrisens effekter. Och det är någonting vi kommer komma in på, i synnerhet mot slutet. Jag vill också igen tipsa alla om att ställa frågor och kommentera i chatten. Det här seminariet kommer att spelas in och sparas och läggas upp på YouTube. Kan vara bra att veta. Programmet här idag då. Först kommer vi att få höra Eva Swedling, som är statssekreterare hos miljö- och klimatminister Isabella Lövin, att presentera innehållet i regeringens klimathandlingsplan. Sen kommer vi att få höra Karin Bäckstrand. Karin är professor i samhällsvetenskaplig miljöforskning på Stockholms universitet och ledamot i Klimatpolitiska rådet. Och hon kommer presentera Klimatpolitiska rådets analyser. Därefter blir det ett panelsamtal med Eva och Karin. Och till det kommer också Ola Hansén, som är senior rådgivare i hållbar energi och klimat på Världsnaturfonden WWF. Och han representerar här hela klimatrörelsen. Och så har vi Johan Falk, som har en bakgrund i IT-industrin. Han är Senior Innovation Fellow på Future Earth och Stockholm Resilience Center. Och han driver Exponential Roadmap Initiative. Och jag kan passa på att rekommendera alla att gå in på deras hemsida och läsa de rapporter som finns där. Det är väldigt inspirerande. Då så, då tror jag att vi kör igång, och jag vill hälsa Eva Swedling välkommen upp på scenen. Eva, som är alltså statssekreterare hos miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Och Eva ska kort presentera innehållet i regeringens klimathandlingsplan.
Och här kommer Eva. Hej Eva, hur är läget? Hej! Jo, jag tycker att det är bra. Jag är frisk. Jag är väldigt glad att vi ändå genomför detta. Det är väldigt viktigt och jag håller med om att vi behöver fortsätta och naturligtvis hålla ett starkare fokus på omställningsarbetet som kommer in i ett lite annat och nytt sammanhang. Men vi behöver se till att det blir en integrerad del av det arbete i form av återhämtning och grön omställning som vi behöver kavla upp ärmarna för att genomföra naturligtvis. Bra, då lämnar jag ordet till dig och din presentation. Ja, då vet jag. Jag kör helt enkelt så. Du kör. Och det är ju naturligtvis roligt att det här har blivit av. Och jag hoppas också, nu ser vi att vi sitter här, och jag hoppas att jag hörs och att tekniken ska fungera. Väldigt snabbt har vi lyckats ställa om till innovativa lösningar. Vi ser att vi kan göra det här utan att behöva resa. Och jag hoppas och tror att vi även efter vi har besegrat pandemin så behöver vi ta med oss de här lösningarna in i ett nytt samhälle och satsa och hålla kvar och bevara nya vanor och så. Om vi då går till dagens tema så vill jag också säga att det är väldigt roligt och glädjande att Klimatpolitiska rådet nyligen publicerade sin rapport. Och det är den vi har som utgångspunkt, den klimatpolitiska handlingsplanen och Klimatpolitiska rådets rapport, hur vi ska bedriva klimatarbetet vidare. Och den här formen av diskussioner är naturligtvis väldigt, väldigt viktigt. Vi behöver fortsätta samverka. Du pratar om att granska och det är ju naturligtvis en del av demokratin, och demokratin behöver vara en del av, av klimatarbetet och omställningsarbetet, och vi behöver tillsammans fortsätta att driva på det så att det blir kraftfullt. Då kan vi byta bild till bild 2. Och jag tänker på det som Isabella Lövin sa när hon tog emot Klimatpolitiska rådets rapport, och hon ville då gärna påminna om att vi kommer ihåg varför vi gör det här. För det är inte bara så att vi sitter med ett klimatpolitiskt ramverk och vi behöver minska utsläppen och vi ska bocka av det här mot de här abstrakta klimatmålen, utan det är ju så att de växthusgaser som finns i väldigt hög utsträckning påverkar allas våra liv. Och vi behöver ju tillsammans skapa ett stabilt och resilient hållbart klimat. Och då bör man egentligen inte längre bara exemplifiera med de enorma och fruktansvärda bränderna i Australien eller den här snöfria konstiga vintern, utan vi har ju också den här sårbarheten som vi har upplevt nu med den här pandemin. Och vi behöver ju skapa en hållbar framtid, och tappar vi ögonen på varför vi gör det här och varför det är så viktigt, då tappar vi ju fokus i arbetet. Sen är det också så att det är ändå glädjande att kunna konstatera att klimatarbetet går ganska raskt framåt. Det är bara 3 år sedan vi antog det klimatpolitiska ramverket. Och tack vare det beslutet så har vi en väldigt kraftfull och radikal klimatlag som innebär att alla regeringar, den här regeringen, kommande regeringar, är skyldiga att arbeta för att nå klimatmålen, skyldiga att visa det. Det finns en transparens, det finns en demokratiaspekt i det här. Och vi har krav på att det ska lämnas klimatpolitiska handlingsplaner, och det finns ett klimatpolitiskt råd som utvärderar den här politiken. De här 3 benen är oerhört viktiga för att skapa transparens och hållbarhet och demokrati i klimatarbetet. Det här är den första klimatpolitiska handlingsplanen som läggs fram, och det är naturligtvis så att det gör den extra viktig. Den behöver ju fungera och ska fungera som en måttstock för kommande regeringar. Och det finns ju bara, som också Klimatpolitiska rådet belyser, 6 handlingsplaner kvar fram till 2045. Och det är då vi ska ha nått netto noll. Vi ser också att det är väldigt viktigt att vi har att det finns ett brett ägarskap för att genomföra handlingsplanen och vår handlingsplan. Det behöver ju finnas en mobilisering, det behöver finnas ett ägarskap för att göra detta. Och en stor del av det här arbetet har ju också bestått i att förankra klimatpolitiken så alla
alla politikområden styr mot klimatmålen. Det betyder att alla samtliga departement på regeringskansliet har varit med och tagit fram den här produkten. Det är alltså hela regeringens produkt. Det bygger dessutom, som ni mycket väl vet, på en överenskommelse mellan med Centerpartiet och Liberalerna och regeringen. Och det är väldigt positivt, för det bidrar till att vi får det här helhetsgreppet som är helt nödvändigt om hur utsläppen ska minska och att fler känner ägarskap för att genomföra alla de här åtgärderna. Det är naturligtvis en helt nödvändig förutsättning för att vi ska kunna bedriva ett omställningsarbete, att det finns ett brett ägarskap. Och då blev resultatet den här klimatpolitiska handlingsplanen. I den finns över 100 åtgärder som regeringen kommer att ta initiativ till under klimatperioden. Eller förlåt, under mandatperioden. Och det spänner ju också över hela samhället. En del av åtgärderna i handlingsplanen har ju redan, eller hade redan aviserats, men en hel del av dem är helt nya. Och det är också en del av det som vi skärper och förtydligar åtgärder som också har varit aviserade, att det konkretiseras och skärps i det. Då kan vi gå till bild 3. Den absolut viktigaste och den övergripande ansatsen är att klimat ska integreras i alla relevanta politikområden. Det är också det som vi föreslår för riksdagen att man ska ställa sig bakom i den kläm som finns i den här inriktningspropositionen. Och det här innebär ju ett helhetsgrepp, ett nytt grundläggande grepp om att klimatet ska finnas med i allt vi gör. Och det kommer bland annat att innebära att vi kommer att se över all relevant lagstiftning så att den styr mot klimatmålen. Och vi har ju en utredare i form av Anders Danielsson, och han har ju fått sitt uppdrag och är igång med det här omfattande arbetet. Och en första redovisning kommer att lämnas till regeringen redan i december. Och då är det fokus i den första delen på genomgång av miljöbalken och hur klimat och det klimatpolitiska ramverket ska få genomslag tydligare där. Och vi kommer också i samband med att man regelbundet ser över alla samhällsmål för alla politikområden, omformulera dem så att de vid behov görs förenliga och stödjer klimatmålen. Och vi ser också som centralt att man tydligt redogör för hur olika beslut påverkar klimatet. Det är viktigt också för transparensen, och att konsekvensanalyser ska göras inom alla relevanta områden. Och där har vi nu påbörjat en översyn av förordningarna som reglerar detta. Då kan vi gå till nästa bild. Där har vi också tagit fram en hel del andra åtgärder som spänner över flera sektorer. Och en nödvändig förutsättning för att nå klimatmålen är ju att vi har principen att förorenaren betalar för sina klimatutsläpp. Och där kan vi också konstatera att vi också tydligt har skrivit in att koldioxidskatten kommer att utgöra även i fortsättningen en viktig bas för klimatpolitiken. Där kan man ju säga att vi har använt oss av det arbete som gjordes av miljömålsberedningen och tagit in dem i den här propositionen och binder det därmed med riksdagen. Och Sverige kommer även att arbeta ytterligare för att skärpa EUs utsläpphandelssystem. Ett annat kraftfullt och hittills ganska relativt outnyttjat verktyg i klimatarbetet är ju offentlig upphandling. Och det är ungefär en sjättedel av hela vårt lands BNP som går till upphandlingar, och inköpens utsläpp motsvarar en femtedel av Sveriges samlade utsläpp. Och det här är ju någonting som ni är väldigt väl medvetna om, och det är också civilsamhället som har lyft fram detta. Och även näringslivet har lyft fram detta som en stor potential för att få ner utsläppen. Så därför kommer vi att se över hur klimatpolitiska ramverket kan få genomslag i offentliga upphandlingar. Och vi har redan gett upphandlingsmyndigheten i uppdrag att lämna förslag på åtgärder för att upphandlingen ska kunna bidra till klimatmålen. Så att det arbetet är redan igång. Men det är inte bara den offentliga konsumtionen som orsakar klimatpåverkan, utan svenskarnas konsumtion motsvarar nästan dubbelt så mycket utsläpp som de territoriella utsläppen. Och därför ska vi också, det hade vi redan sagt i januariavtalet, men nu går vi vidare med det, att ge miljömålsberedningen i uppdrag att bereda mål för dessa konsumtionsbaserade utsläppen.
Och vi kommer även aktivt att, för att skapa hållbara konsumtionsmönster. Det påbörjade vi den förra mandatperioden och fortsätter det arbetet med full kraft. En annan central förutsättning för att nå klimatmålen är ju att omställningen sker just som jag inledde med på alla samhällsmål. Och mycket av den omställning som krävs för att minska Sveriges utsläpp behöver hjälp av insatser på lokal och regional nivå. Och därför kommer vi, och det aviserar vi också, att stärka kommunernas mandat och verktyg i klimatarbetet. Och det kan till exempel gälla markplanering, det kan gälla bilpooler, differentierade parkeringsavgifter och så vidare. Men det är viktigt att befästa den och nagla fast den principen att det här handlar ju om omställning i hela landet, därmed på alla politiska nivåer. Då kan vi gå till nästa bild som handlar om transporter, ja. Och vi har ju ett särskilt fokus på transportsektorn. Det är ju, som ni vet, en tredjedel av Sveriges totala växthusgasutsläpp. Och det är också den enda sektor som har ett sektorspecifikt klimatmål. Så därför har vi ett särskilt fokus på den. Och här finns i handlingsplanen en rad och en stor mängd åtgärder. Det finns sånt som handlar om laddinfrastruktur. Det finns järnväg och järnvägsunderhåll, förnybart bränsle i flyget, konsumentinformation för långväga resor, skärpt reduktionsplikt och en översyn av bonus-malus-systemet för lätta fordon. Så de finns aviserade. Och någonting som jag tycker är särskilt viktigt är att vi också har kommit överens om att ett etappmål för flygets klimatpåverkan ska tas fram och att miljömålsberedningen ska analysera möjligheterna även för ett sådant mål för sjöfarten. Det här är ju hittills oreglerade vad gäller målstyrning, så att det är väldigt viktigt att få in det där man också kan komma att kunna följa utvecklingen. Och det, därmed har ju det varit, det är viktigt att sätta målstyrning på det som har varit utan målstyrning helt enkelt. En annan viktig avisering är att klimatmålen kommer att vara en central utgångspunkt i den kommande planeringen av transportinfrastrukturen. Här finns ju naturligtvis också en väldigt stor potential i att minska utsläppen och skapa högre grad av transporteffektivitet och ett transporteffektivt samhälle där klimatmålen är ramen för verksamheten. Och jag skulle vilja understryka vikten av de här principerna, vikten av de här systemförändrande målen och inriktningarna som finns i den här propositionen för att skapa förutsättningar för omställning, där vi gör ett ordentligt grundarbete i den här handlingsplanen. Då kan vi gå till nästa bild, där det naturligtvis också är viktigt att vi ser till att gå före och minska de svenska utsläppen. Och det är också viktigt att vi sprider den här kunskapen om omställning och arbete för ett globalt och ambitiöst genomförande av hela Parisavtalet. Där har vi en väldigt viktig roll och det är många blickar som riktas mot Sverige. Det märker man när man är ute internationellt att Sverige är ett föredöme. Man tittar på vår klimatlag, hur vi har konstruerat den, hur vårt klimatpolitiska råd fungerar och hur vi skapar det här transparenssystemet. Så det finns en stor efterfrågan på den kunskapen. Det finns också en väldigt stor, skulle jag vilja säga, potential för att EU ska bli en global ledare och det behövs verkligen i det internationella klimatarbetet och för att möta klimathotet. Och där har ju kommissionen också kommit med många spännande förslag i den gröna given. Och vi från Sveriges sida kommer att arbeta ambitiöst för det och för ett ambitiöst genomförande och för att vi skärper EUs mål till 2030 och det långsiktiga målet om netto noll i lagstiftning. Det är också väldigt, väldigt viktigt. Och där ser vi ju nu det som har hänt nu i ljuset av corona och pandemin är att det har kommit både förslag från till exempel Tjeckiens premiärminister som var ute väldigt snabbt och sa att den här gröna given måste vi slänga i papperskorgen, det här har vi inte råd med, nu får det vänta, nu måste vi återställa ekonomin. Men där kommissionen, hör ni mig? Ja, det gör vi. Kan du vara vänlig och kliva ner från scenen? Tryck på liv högst upp i fönstret, du snäll. Anna Fränning, kan du trycka på liv så har vi Eva här som väldigt snart ska avrunda. Eller hur, Eva?
Ja, om ni tycker att jag ska det så gör jag det. Jag hade lite mer, jag kan ta det lite snabbt. Jag gör en liten avrundning om jag bara får någon minut till. Toppen. Går det bra? Ja. Ja. Nej, jag tänkte bara säga att det är viktigt att se vad som händer i ljuset av coronan och pandemin. Att där man var ute snabbt från till exempel Tjeckiens premiärminister sa att man skulle lägga det här i papperskorgen. Men där kommissionen har stått stadigt och där vi har varit ute. Danmark tog initiativ. Vi har varit väldigt snabba med att vara ute i en debattartikel där vi också fick med oss Frankrike och Tyskland i det. Att låt den gröna given bli en utgångspunkt för den här recovery plan som kommissionen nu ska upprätta. Att vi inte skiljer på de här sakerna utan att vi ser att det är en och samma. Sen har vi också en annan viktig del som handlar om handel. Och där har vi också kommit överens om att fasa ut det fossila i exportkrediterna. Där vi har givit uppdrag då till Exportkreditnämnden och Svensk Exportkredit att se över hur det kan också exportkreditverktyget bli ett verktyg för kraftigt minskade utsläpp. Så att det om jag ska avrunda så kanske vi går lite snabbt in i det. Jag kan ta den sista bilden bara som handlar om bara en avrundning. För det här var ett urval. Det finns som jag sa väldigt, väldigt många åtgärder. Och nu går vi in i genomförandefasen. Och det vi har gjort i det kan vara intressant att veta är att vi har brutit ner det här till små beståndsdelar där vi har räknat på sakerna och där finns delmoment i alla delar och det summerar ihop till betydligt mer. Och vi har också startat arbetsgrupper för att genomföra det här på tjänstemannanivå och mellan departementen och det har singlats ut till varje departement för att alla ska vara ansvariga för sina delar. Men vi klarar naturligtvis inte det här själva utan vi behöver ju den här typen av samverkan. Vi behöver att ni driver på och vi behöver ha hela samhället, näringsliv, civilsamhälle, miljöorganisationer och så vidare för att det här ska bli effektivt och för att det ska bli ambitiöst. Så att där ser jag också fram emot fortsatt dialog vad gäller genomförandet. Så det här är egentligen bara första kickoffen för detta. Tack, där stannar jag då. Tack Eva. Och medan Karin, som vi snart ska lyssna på, kopplar upp sig så vill jag ställa en snabb fråga till dig Eva. Ja. Om du tittar på de här förslagen som nu har, eller det som ni presenterar helt enkelt i klimathandlingsplanen, kan du plocka ut någonting som du känner så här, den här biten kommer verkligen göra stor skillnad? Vad skulle du nämna då? Då skulle jag nog ändå nämna helheten och vikten av systemförändrande helhetsgrepp och att vi sätter de här viktiga principerna och binder det med riksdagen. Att all politik är klimatpolitik, det måste vara utgångspunkten och det är det viktiga. Så finns det en rad saker som vi har förhandlat väldigt hårt och som är väldigt viktiga och kommer få stort genomslag. Men det är de viktiga att vi tar ett systemgrepp om klimatfrågan. Tack Eva. Och du kommer tillbaka alldeles snart när vi ska ha ett panelsamtal. Men nu hälsar jag Karin välkommen. Hej Karin, där är du. Bra. Hej Johanna. Och alla. Karin som är professor i samhällsvetenskaplig miljöforskning på Stockholms universitet. Och inte minst då en ledamot i klimatpolitiska rådet. Och du ska ha en liten presentation här av er analys. Mm. Så jag lämnar ordet till dig. Mm. Först vill jag säga att jag är jätteglad att vara här. Det känns som ett fantastiskt tillfälle att checka lite ut från corona som det allvarliga läget och checka in till klimatpolitiken. För vi hade vår presentation av Klimatpolitiska rådet rapport den 12 mars. Men då var det ju ett oerhört osäkert läge. Så det kom ju lite i skuggan, vilket är helt förståeligt. Och nu har vi en chans här att återkomma till det. Eva gjorde ett väldigt lätt jobb för mig nu, för hon gjorde en väldigt bra inledning. Det jag då ska försöka göra är här att på 5-10 minuter en extremt kondenserad presentation av en 80-sidig rapport. Och den ligger ju på Klimatpolitiska rådets hemsida där det finns många intressanta detaljer och förslag. Så jag tänkte bara fokusera
på hur styrning, hur ska vi skapa ett institutionellt ramverk och styra mot ett fossilfritt Sverige, för det var en del av våra rekommendationer. Så jag kommer få highlighta dem. Och jag vill också innan jag börjar säga att det finns ju väldigt mycket gemensamt med corona och klimatkrisen. Det krävs ett, vi måste göra det här tillsammans, samverkan lokalt, nationellt, globalt. Jag är ju väldigt bekymrad och vi behöver ett globalt ledarskap. Vi behöver ett ledarskap i EU. Det gäller båda de här kriserna måste vi, för att kunna vända det, bekämpa med allt. Alltså som individuellt ansvar för våra, för vår konsumtionsbeteende eller för vårt, hur vi rör oss till. Att vi också behöver starka åtgärder från staten. Så de har mycket gemensamt och på ett sätt har... Kan jag se det positiva med att Sverige då, vi har en sån stark samverkan och i för klimatomställningen, så jag hoppas vi också kan klara coronakrisen. Men nu tänker jag göra min lilla snabbspolning här och vi kan gå till andra bilden här redan. Just det. Och det här var ju Eva redan inne på, men bara för att illustrera det här att ramverket fastställdes av riksdagen med bred politisk förankring för några år sedan till följd av klimatavtalet, det klimatpolitiska ramverket. Och det är ett överordnat mål att Sverige ska nå noll nettoutsläpp till 2045. Sen har vi ett antal etappmål. Och klimatlagen säger att varje regering ska ge en klimatredovisning, en årlig rapport om vilka beslut som har tagits. Och sen, och det är den situationen vi har nu med den här nästan unika historiska situationen, vi har den första klimatpolitiska handlingsplanen som vi ska granska. Och rådets roll är ju att se, är regeringens samlade politik förenlig med att uppnå målen? Och det är det vi är vårt uppdrag att granska. Och Klimatpolitiska rådet, för er som inte vet, det är ett oberoende tvärvetenskapligt expertorgan med allt från statsvetare, ekonomer, teknologer, humanister i. Så det är ett väldigt brett och oberoende organ. Då kan jag ta nästa bild. Nu ska vi se här. Nu tittar jag på två. Ja, tack. Och som, det här kommer inte som en överraskning att det är en ganska, vi har ett väldigt allvarligt läge. Redan från rapporten 2019 konstaterade vi att takten i utsläppsminskningar mot målen räcker inte på långt alls. Långt. Det är ett allvarligt läge där vi gör utsläppsminskningar om 1% eller mindre än 1% när vi behöver 6-8% årligen. Och med den politik vi har nu så kommer vi inte klara målen. Och där tror jag vi är alla ense. Det behövs steppas upp ambitionsnivån. Och gapet ni ser här mellan det här gula fältet, prognosen och det vi behöver nå i form av det mörkblå fältet, det är stort. Så det gapet ska fyllas och, här och det hoppas jag komma tillbaks till. Det finns oerhört många bra insatser i klimat av de här 132, så det är en god bit på vägen. Men om vi tittar på, vi kan ta nästa, eller faktiskt hoppa två bilder till vår bedömning, men egentligen till rådets, ja precis. Vår övergripande bedömning är ju att målen, vi har förutsättningar med den här klimatplanen och nå målen, men nuvarande politiken räcker inte och de politiska beslut vi fattat under året förändrar inte den avsevärt. Och det har ni, om ni tänker tillbaka på kurvan jag visar er, så räcker inte politiken. Och vi menar att regeringens redovisning av fattade beslut och vad de betyder för utvecklingen uppfyller inte lagens krav i bemärkelsen att den inte redovisar den samlade effekten av de fattade besluten för att uppnå målen. Det är olika beslut som presenteras med olika format och enheter, vilket gör att det blir svårt att få en jämförande övergripande bild. Vi förstår ju också att det här är inte lätt. Vi kan inte alltid kvantifiera effekterna. Men att göra den här samlade bilden
menar vi inte nås. Men vi förstår ju också att det är en enorm utmaning för varje regering att beräkna effekterna kvalitativt eller kvantitativt av politiska beslut. Men detta är lagens krav och vi måste se att Sverige antar de smartaste kombinationerna av åtgärder för att klara klimatomställningen. Då kan jag ta nästa bild. Och i den bemärkelsen är en av våra kritik är alltså att planen är ingen riktig plan. Det är en bred plan. Och det är väldigt många insatser från i olika sektorer från lokal till internationell nivå, vilket vi välkomnar. Och de här insatserna enskilt har ju regeringen hörsammat, eller många av de här 132, ska jag säga positivt, när man läste klimatplanen var det mycket än att regeringen tog våra rekommendationer, men det vi då är kritiska mot är att planen, det är väldigt viktigt att ha konkreta tidsplaner, ansvarsfördelning, konsekvensanalyser, effektbedömningar, och vi tycker att det saknas. Och sammantaget bedömer vi att, som vi tolkade, att planen inte uppfyller lagens krav. Och vi behöver ha en riktig plan där allt det här arbetet konkretiseras. Och en huvudpunkt är styrningen, att arbetet ska vidgas inom regeringen från miljödepartementet till hela regeringen och få samma status som statsbudgeten. Så ambitionerna i handlingsplanen är alldeles utmärkta. Men nu gäller det att gå från idé till konkret planering, till verkstad och handling. Då kan jag byta till nästa. Den bilden, den hade jag inte med min andra. Men väldigt kort, vi har arbetat fram en metod. Jag hinner inte gå in mycket på det här kring ett analytiskt ramverk där vi ser på både olika kriterier för att värdera huruvida målen nås och sen olika metoder för att bedöma effekten och vilken så att säga, effekt politiken får på hela systemet och i ända det vi vill. Utsläppen ska minska, det är det vi alla vill. Jag har ingen möjlighet att gå in på det här, så vi kan ta över till nästa bild här. Väldigt kort, detta kan ni läsa om i rapporten, att när vi ska värdera, och nu fokuserar jag på den delen av planen som handlar om våra styrning, vårt ledarskap, organisationer, processer. Det kanske inte låter jättehett och sexigt, men det är väldigt viktigt. Hur funkar ramverket? Och som statsvetare tycker jag det här är intressant. Hur styr vi mot långsiktig samhällsförändring? Och då behövs bland annat gemensam målbild och vision. Vi behöver en måluppfyllelse, väldigt viktigt, som finns i klimatlagen och klimatpolitiska ramverket, kostnadseffektivitet. Vi behöver aktörssamverkan från civilsamhälle, näringsliv, kommuner, städer. Sen koordinering, organisation och resurser är väldigt centralt. Och ett långsiktigt tänkande, lärande och en flexibelt förhållningssätt. Lite trial by error. Sen ytterst viktigt är ju i en demokrati acceptans och legitimitet. Och att klimatmålen kan synkas med andra mål och inte kommer i konflikt med andra mål. Då kan vi gå till rekommendationerna och då kan vi ta nästa bild. Ja, väldigt kort här och översiktligt. Vår första rekommendation är att, lite i linje vad jag sa, konkretisera, gör planen till en plan. Konkretisera handlingsplanen så den blir en plan för handling med ansvarsfördelning, tidsättning och effektbedömning av varje av de här behjärtansvärda insatserna 132, så vi får en helhet. Och följ upp planen årligen i regeringens klimatredovisning. Så kan jag ta nästa. Organisera och bredda ansvaret, och här rör det styrning.
att det är väldigt viktigt att stärka och bredda ansvaret för klimatpolitiska arbetet i regeringen. Eva har redan pekat på åtgärder man gör här. Vi föreslog en styrgrupp, ett slags klimatkabinett med ansvar för att implementera det klimatpolitiska ramverket med statsminister som ordförande. Den här modellen har funnits i andra länder som i Tyskland. Nummer tre, ge relevanta myndigheter ett stående uppdrag då att föreslå insatser som bidrar till att klimatmålen då nås inom utsatt tid. Och att det ska finnas konsekvensutredda förslag till klimatpolitiska handlingsplaner. Kan vi ta nästa? Fyran och femman här som rekommendation, de kopplat till den tidigare, nämligen organisera breda ansvaret. Det som är väldigt viktigt är att stärka myndigheternas kompetens och kapacitet för att bedöma och följa upp effekterna av de politiska insatserna för att uppnå klimatmålen. Så det finns en grundläggande, det finns en grund för att utvärdera och vidareutveckla politiken. Och det är också något väldigt viktigt ur ett demokratisynpunkt att vi kan utkräva ansvar av våra folkvalda om vi ser vad som har uppnåtts. Så att effekterna av insatserna är viktiga. Nummer fem då är se till att det klimatpolitiska ramverket och handlingsplanen får ett lika starkt och tydligt genomslag i regeringens arbete som budgetpolitiken och det finanspolitiska ramverket. Det ska få samma status. Det är en ödesfråga och en enorm för samhället. Så statusen är oerhört viktig där. Sen kan vi byta här till, jag tror jag börjar närma mig slutet här. För vi har 12 rekommendationer, men jag känner att det är viktigt att alla andra kloka människor får tycka till här. Så att, men genomför våra färdplaner. Det som är, skulle jag säga, en enorm styrka i Sverige med fossilfritt Sverige, det är de här färdplanerna som har tagits fram inom branscherna inom fossilfritt Sverige. Och det vi säger, de här ska omsättas, omsätt de här branschvisa färdplanerna inom initiativet fossilfritt Sverige för stegvis genomförande, uppföljning och uppdatering då gemensamt mellan regeringen och respektive bransch. Så den kontinuerliga skärpning och uppdatering lite i likhet med Parisavtalets och de här nationella klimatplanerna. För detta är en väldigt viktig grundbult, de här färdplanerna, för att få omställningen i industrin. Och där slutar jag, så andra ska få komma in. Hoppas det inte blev för översiktligt, men som sagt, rapporten finns på hemsidan, så jag rekommenderar den. Den är riktigt kioskvältare. Ja, där är den. Stort tack, Karin. Du kommer få möjlighet att säga mycket mer här under den kommande tiden. Och medan Ola och Johan kommer in på scenen, för nu ska vi ha panelsamtal, så vill jag ställa en fråga till dig, Karin. Om du utifrån de här rekommendationerna som du berättade om nu precis för oss, är det någon av dem som du känner är lite så här, särskilt orolig över? Att det liksom inte riktigt finns förståelse för det i politiken? Eller känner du att de här kommer landa fint och de kommer liksom lyfta allihopa? Alltså, ska vi säga, orolig. Av, du menar av alla våra 12 rekommendationer? Så kan jag nog tycka att det som är så övergripande för att klara den här omställningen, det är att, vi kommer tillbaka till, att klimatpolitiken, ramverket, får den här statusen. Att det finns en kraftsamling från regeringen. Ja, jag tror väldigt mycket på det här med ett klimatkabinett. Att man lyfter frågan till så centralt. Detta är statsministern liksom. Precis som det är med covid. Vi har 2 kriser här. Och det är jag ju... vi kommer tillbaka till det här med corona. Men nu har vi en akut pandemi. Men vi behöver tänka så här med klimatkrisen också. Att verkligen få den där mobiliseringen. Men ska jag säga något positivt? Det jag är mindre orolig för, det är vår fantastiska samverkan vi har i Sverige.
mellan olika aktörer, branscher, myndigheter, civilsamhälle. Det är vår styrka att göra det här tillsammans. Men ja, prioritering av regeringen. Bra, tack så mycket. Och nu har vi hela panelen med oss. Karin och Eva har vi presenterat och då säger vi hej till Ola som är senior rådgivare i hållbar energi och klimat på Världsnaturfonden WWF och du kommer också prata liksom hela klimatrörelsen vägnar idag. Hej. Och Johan Falk som har en bakgrund i IT-industrin, Senior Innovation Fellow på Future Earth och Stockholm Resilience Center och du driver Exponential Roadmap-initiativet. Välkommen du också. Då, vi har redan snuddat vid corona flera gånger, men det kan ju ändå vara så här att vi gör en liten inflygning tänker jag ändå kring detta. Och man kan ju ändå, det kanske är några av er som sitter och lyssnar här som funderar på detta, att vi mitt under pågående pandemi med stora både hälsomässiga och ekonomiska konsekvenser, vi har det här seminariet, är det ens relevant att ha ett seminarium om klimatet och Sveriges klimatarbete just nu? Så jag tänkte vi börja där. Är det någon som vill kommentera det? Ni får vifta så här med handen så ser jag er jättebra. Ola, du kan börja. Ja, men det tycker jag. Det är ju ett naturligtvis stort lidande på många håll nu och det måste man ju liksom fokusera på och känna empati för. Men samtidigt så är det ju, vi är inte ensamma om det här. Många av världens ledare, alltså FNs generalsekreterare, chefen för Internationella energikommissionen, EUs ledare och EU-parlamentet och även nu miljöministrarna, alla har gått ut och pratat om det här nu när det gäller återhämtningen av ekonomin. Vi kommer ju satsa väldigt mycket pengar här nu för att få igång ekonomin och våra samhällen. Och det är viktigt att de så att säga, satsas på rätt sätt. Det är flera, liksom, flera års normala satsningar nu som kommer göras inom kort här. Så det är ju väldigt centralt att vi tänker på den, håller fokus på klimatet också samtidigt med coronakrisen. Eva? Tack. Jag vet inte om det bara är hos mig, men det hackar. Jag har lite svårt att höra. Men det kanske, ni hör mig i alla fall. Ja, det hackar lite. När, nej, jag håller med. Jag tycker att det är helt, helt centralt att vi gör detta nu. Man kan ju påminna sig om vad som hände under finanskrisen 2008-2009. Då gick utsläppen väldigt mycket ner. Och sen gick de enormt mycket upp när man bara strävade efter att återställa allting som det tidigare hade varit. Nu två saker samtidigt, nämligen se till att ställa om och bygga resiliens och ett hållbart samhälle. Så gör vi inte det skulle jag säga, då kommer vi att skapa ännu större problem för oss. Så att det är ju helt avgörande och till det som Karin undersökt så tydligt, det kan jag inte, alltså, jag håller med helt och hållet att det handlar ju också om att se att det här handlar om alltså, grundläggande värden i samhället och omställning och klimatpolitik och att det behöver få den status, att inte det är någonting som man säger det ska vi göra sen för det är ett särintresse, utan ska vi bygga ett hållbart samhälle så måste vi göra det med de här utgångspunkterna och då är det nu. Bra, Johan. Jag kan bara instämma med vad ni har sagt. Det är jätteviktigt tycker jag, att hålla kursen. Det är en stor tragedi det som händer, men vi kommer ju på andra sidan och det handlar ju om hälsa både för människor och planeten på lång och kort sikt. Så de här frågorna hänger väldigt mycket ihop. Och som Ola sa, det är viktigt att investeringarna nu tas på rätt sätt. Mm. Tack, Karin. Ja, jag kan bara instämma med övriga. Det är, man får nästa, nu efter, nu är vi i den här akuta krisen och akuta tragedin. Men när läget, när vi kommer att få en andhämtning, är det så viktigt att skapa en, att man ser corona och den här krisen. Kris betyder ju också möjlighet på grekiska, att synka samman. För jag återigen kommer, pandemin och klimatkrisen är liknande globala hot där det krävs samverkan. Och där vi håller fast vid gröna given, inte tappar tempot och ser att de
stora investeringar vi gör i samhället nu för att stärka människors hälsa och ekonomi är eller inte blir klimatosmarta. Så att det kan bli som ett window of opportunity, ja. Tack. Vi kommer som sagt komma tillbaka lite till detta mot slutet av seminariet. Men nu ska vi borra ner oss i klimathandlingsplanen. Och vi börjar lite kortare kommer vi köra det som är positivt med planen. Oftast är det ju att man vill liksom hälla ur sig lite mer vad vill vi se härnäst. Men vi börjar med det positiva. Vi börjar med en liten kort inledande runda skulle jag säga. Där ni utifrån era olika roller, alla ni har ju på olika sätt varit involverade i den här planen. Alla har olika relation till planen. Eva, du har jobbat med den extremt intensivt. Ola, du har varit en av dem som har försökt påverka den extremt intensivt. Karin har arbetat intensivt med att analysera den. Och Johan, du har jobbat med att ställa den mot en egen plan. Så att jag skulle vilja att ni allihopa inledningsvis med ett ord säger vad ni kände första gången när ni såg den här planen i sin helhet. Och så superkort, en mening, varför ni kände detta. Karin, vill du börja? Du sa du ett ord. Ja, ett ord. Och sen kort. Ambitiös och med en mening väldigt ambitiös med 132 åtgärder och helhetsgreppet att integrera klimatpolitiken i alla områden. Tack, Johan. Ja, ett ord då. Mycket. Och det är ett steg i rätt riktning. Och bra att man tar ett helhetsgrepp. Fortfarande kommer i viss mån klimatstrategin in från sidan, skulle jag säga. Tack, Ola. Jag säger nog lättnad. Och det är ju för att vi var oroliga när planen skulle komma att det faktiskt inte skulle finnas med någon ny politik jämfört med januariöverenskommelsen. Det fanns ju en hel del bra förslag där som fanns med på den checklista vi hade tagit fram inom klimatrörelsen vad vi ville se i klimathandlingsplanen. Men det kom ju två omgångar. PM:et med punkterna kom ju först och sen planen. Och när vi fick se de 132 punkterna kunde man ju snabbt konstatera att det faktiskt fanns ny politik där och därav en lättnadskänsla då. Bra, det var en lång mening. Eva, när du såg, du har ju liksom sett den här hela väldigt, väldigt länge i snuttar. Och sen när du fick se helheten, vad kände du då? Jag kände också väldigt stark lättnad. Och jag kände också, om man får säga två saker, så kände jag också stolthet. Att nu hade vi efter en lång process en plan. Och nu tar vi nästa steg och börjar ett ambitiöst genomförande. Det har naturligtvis varit en oerhört omfattande och långdragen process. Det var ju nästan lika omfattande i politikområden sett som att ta fram en budgetproposition. Men allt är ju inte kostnadsberäknat. Men det var väldigt skönt att se när den var färdig. Tack. Om vi då fokuserar lite grann mer här på vad som är bra i den här planen. Eva presenterade det finns 132 punkter som är mer eller mindre ny politik. Ola, om du börjar, om du nämner en eller ett par saker som är riktigt bra med planen, vad är det och varför då? Lite kort. Ja, men det är ju den här att man nu verkligen säger tydligt att klimat ska integreras i alla relevanta politikområden. Det är ju en väldigt viktig del. Sen återstår ju det arbetet, men det är bra att man slår fast det. Sen en annan viktig sak tycker jag har varit när vi jobbat med andra frågor, till exempel transportfrågor här, är ju infrastruktursatsningarna och de målen som finns där kontra klimatmålen. Också att man nu ändå försöker slå fast att det är klimatmålen som gäller och infrastrukturen ska inrättas inom det. Sen, det måste också bli sanning sen då. Men det är bra, de två sakerna är förutsättningar för att vi ska klara klimatmålen. Tack. Johan, vad tycker du då? Ett par riktigt bra saker. Ja, jag tycker ju helhetsgreppet är mycket viktigt och bra. Det har Ola och ni övriga varit inne på.
Och sen finns det ju tunga, det finns bra förslag inom alla sektorer, till exempel fossilfrihet 2030 till exempel, som är ett starkt förslag, som ett exempel. Tack. Med bilpark. Karin, Klimatpolitiska rådet, ni gav ju en mängd rekommendationer i första rapporten som släpptes i mars förra året. Mm. Tycker du att regeringen har tagit hänsyn till dem? Är det någonting som man inte har tagit hänsyn till? Ja, det kopplar väldigt bra din fråga till att det jag tyckte var väldigt bra med planen, det var, det var, måste ju säga det här, det var att den tog hänsyn till vår rapport i väldigt mycket tog den faktiskt våra rekommendationer från rapporten 2019. Så där tycker jag regeringen har verkligen lyssnat och på det. Det finns insatser vi inte riktigt... Vi hade till exempel ett förslag om omläggning av skattesystemet. Vi tror att det här, och jag ser att det kommer frågor här på chatten, att vi behöver ännu mer få fram och jobba med förslag som adresserar de fördelningspolitiska effekterna av klimatomställningen. Och det är genom skattesystemet, så att vi kan minska konflikten mellan land och stad. Och för det är där också vi kommer få ett motstånd. Alltså att göra en rättvis omställning. Där tror jag det finns mer att göra. Mm, tack. Ja, vi kommer snart släppa in någon fråga från publiken här i chatten. Jag vill gärna gå in på det här nu. Jag börjar snudda vid de här sakerna som saknas. Vad som kommer att behövas framåt. Och om vi börjar med, innan jag släpper in publiken här. Johan, först ut får du vara. Om du nämner en sak där du tycker att planen brister. Vad skulle det vara? Ja, vi inom klimatrörelsen, vi pratar ju väldigt mycket om hur vi ska ta ner utsläppen och ta bort utsläppen. Det som blir väldigt viktigt nu som jag ser det, det är att fokusera på vilka områden är det vi ska växa och bli världsledande inom som tar bort utsläppen. Det vill säga fossilfria material, det är elektrifiering av bilparken, det är hur vi expanderar cykling, kollektivtrafik, växtbaserad mat och industrins omställning. Och att fokusera på de områdena och att integrera det i den ekonomiska politiken tycker jag är otroligt viktigt, så att det blir en politik och det är de områdena vi siktar på för att få bort utsläppen. Mm. Tack, nu kommer jag fråga Karin och sen Ola, och så får du Eva kommentera det sen. Karin, en sak som där det liksom brister, en kärnfråga. Du har ju nämnt saker i din presentation. Ja, och då måste jag ändå lyfta fram det här hur oerhört, alltså att handlingsplanen, det är vår övergripande kritik, att den inte redovisar inte tillräckligt effekterna, alltså vilken betydelse har handlingsplanen som helhet i dess, som helhet, inte bara de 132 insatserna, vilken betydelse får de för klimat, för att minska växthusgasutsläppen, för det är ju så bred palett, men här, tiden är ju knapp, vi har så lite tid så att därför måste vi använda de allra smartaste kombinationerna och åtgärderna. Och det kan hända att de här 132 är det. Men det är vår huvudsakliga kritik. Hur mycket kan de reducera? Vad blir effekterna av dem? Tack. Ola? Ja, jag håller med mycket av de föregående talarna här. Vi instämmer ju mycket, alltså... Planens vision är ju för ett paradigmskifte, men sen håller liksom i konkretisering så håller inte det hela vägen eftersom det inte är tidsatt, inte resurssatt och inte budgetsatt eftersom planen kom efter budgeten då. Så det är ju en någonting som måste utvecklas. Men som sagt, det viktigaste här nu är att man också växlar om till genomförandet. Planen är en bra grund och nu gäller det att bygga vidare på den. Och det pratade Eva om att man redan har börjat göra här, så att det är ju den svaga delen i planen är ju att bedöma just
när och hur mycket kommer de här åtgärderna räcka till då? Sen finns det några områden som är lite svagare. Det finns liksom inte lika mycket på jord på mat som det finns på transportsektorn. Finanssektorn är heller inte lika utvecklad. Där finns det ju betydligt mer saker att göra än vad som finns med i planen. Tack. Eva, nu ser vi inte dig, men du kanske hör oss och vi kanske hör dig. Ja, där var du igen. Vill du kommentera det som har sagts här vad gäller de här några kärnfrågor som saknas? Det var till mig. Ja, vill du kommentera det som har sagts här om vad som de här knäckfrågorna som saknas? Jag ska göra mitt bästa. Jag hörde ganska dåligt vad Johan sa. Det hackar i mina lurar väldigt mycket. Och jag hörde också väldigt dåligt vad Ola sa. Men jag hörde en del, så att jag ska försöka att svara på det. Och jag tycker, om jag vill börja i det som ändå är det gemensamma, där vi ändå kan se en väg framåt. Att det här faktiskt är en första handlingsplan, och det här är en plattform för ett fortsatt arbete. Och naturligtvis så kommer vi att fortsätta och utveckla de här planerings- och uppföljningsverktygen. Vi är fullt medvetna om att det finns brister när det gäller effektbedömningar och mål, alltså tidssättning i de här greppet, tycker jag ändå, och det glädjer mig oerhört, är vi väldigt överens om. Vi kommer återkomma i mer detaljer när det gäller, alltså i klimatredovisningen som kommer varje år, och naturligtvis så är det så att vi kommer att återkomma i budgetarbetet. Och att lägga grunden för omställning, det handlar också kopplat tillbaka till det som Karin pratar om när det gäller styrning. Och vi har hållit oss väldigt nära det som vi själva har skrivit i när vi drev igenom klimatlagen och klimatiska ramverket. Vi menar att vi ändå naturligtvis lever upp till lagen i den handlingsplan som vi har presenterat. Men att det återstår och att vi behöver finjustera de här verktygen och göra det mer tydligt när vi får in underlag från Naturvårdsverket, och att det naturligtvis hade varit optimalt att göra det här samtidigt som budgetpropositionen, både vad gäller status och för att se och ha kostnadsberäkningar i alla de här delarna. Och sen politik, alltså områdena, så är det ju de här viktiga principerna tar upp som finns med i Klimatpolitiska rådets rapport, som jag tycker är oerhört spännande, där man faktiskt breddar också hela synsättet till vad krävs för en bra klimatpolitik. Och då är det ju acceptans, legitimitet. Det gör det i det politiska systemet också. Det här är ju, vi har fått en bredd. Vi har en bred grupp politiska partier som står bakom detta. Det innebär ju naturligtvis förhandlande och kompromisser. Och vi binder det med riksdagen som har en annan politisk majoritet. Så att det är också, det är ju en hänsyn som också måste tas för att det här ska också naturligtvis gå att genomföra. Och det här är ju en viktig del i det genomförandet också, att vi har den här granskningen, att vi får de här rapporterna, vi får den här kritiken och vi fortsätter att finjustera och driva. Så att den rollen som manifesteras här kan ju inte nog poängteras hur viktig den är för att skapa den här förståelsen och driva på kraft i klimatarbetet. Då ska vi se. Då ska jag höra om Karin Sundby har några frågor från publiken som vi skulle vilja, som kan lyftas upp. Är du med, Karin? Ja. Hej. Ja, det är en rätt aktiv chatt just nu och det kommer många intressanta frågor. Vi tar en fråga till Karin Bäckstrand och politiska rådet till att börja med. För ni rekommenderar att klimatarbetet ska få en högre status. Och hur ska det gå till? Hur ska vi ge klimatarbetet en högre status än det har nu? En fråga. Och där trycker vi väldigt mycket på att hela ansvaret för det klimatpolitiska arbetet i regeringen, det ska stärkas och breddas, skapa, ja, jag skulle säga ett klimatkabinett med statsminister som ordförande, så att det får den statusen. För det handlar om en sån här omställning av den här omfattningen för samhället, då har
det är jätteviktigt med alla aktörer. Det är viktigt med civilsamhälle, företag. Men staten måste vara motorn. Det är också forskningen i statsvetenskap visar ju att styrning så här långsiktiga, väldigt radikalt, där behövs staten. Så ett klimatkabinett och sen att myndigheterna, vi har fantastiskt duktiga expertmyndigheter i Sverige, ska ha ett stående uppdrag att föreslå insatser som bidrar till att målen nås. Konsekvensutreda förslag till handlingsplanen. Så myndigheternas kapacitet och kompetens att följa upp effekterna ska stärkas. Och det lägger en väldig grund för att höja statusen organisatoriskt. Bra. Klimatkabinett tar vi med oss, definitivt. Hinner vi med en fråga till, Johanna, eller vill du gå vidare? Vi tar en fråga till. Då har vi en fråga som handlar om ekonomin och omställning efter corona. Hur ser panelisterna på att ställa om efter corona? Man pratar till exempel om Donut Economics i Amsterdam, att man ska anamma en sån modell. Och det, den är inte riktad till någon specifik person, utan frågan är öppen. Någon som vill kommentera det? Ola? Jag tar det här är ingenting som vi har pratat om allihopa, utan tar jag mer personlig ståndpunkt där. Men jag tänker egentligen, vi behöver ju faktiskt göra en hel del investeringar in i en omställning. Så att, liksom att gå ner så här tvärt som vi har faktiskt gjort nu, på något sätt, även fast vi får kortsiktiga miljövinster, är ju inte sättet vi bör ställa om på, tänker jag. Så att vi behöver ju få igång en ekonomi för att faktiskt kunna investera oss in i en omställning här. Och som sagt, som jag lyfte tidigare, det handlar ju om att vi nu hinner tänka efter, även om det måste gå fort med sådana här återhämtningspaket, att vi verkligen satsar på rätt saker och gynnar verkligen det som är bra och gynnar även det som kan ställa om men ställer krav på omställning då i samband med stöd. Och det som inte har en hållbar framtid bör man ju inte egentligen då slösa för mycket stöd på, om man ska vara krass. Så att jag tänker att det är en utmaning för ekonomin, men det är också en möjlighet. Som det var det Karin som pratade om, ett fönster vi har här nu också. Tack. Då tänker jag att vi hoppar in i lite sektorer här. Det är ju så att olika sektorer behandlas väldigt olika i klimathandlingsplanen. Eva pratar bland annat om transporter, och transporter, de behandlas ganska mycket i detalj. Det är ungefär 60 punkter om transporter. Jordbruket har knappt nått 3 punkter och matens klimatpåverkan nästan inget. Ola nämnde det tidigare också. Och samtidigt ska ju alla sektorer bidra till klimatmålen. Eva, hur kommer det sig att det ser så olika ut mellan de här sektorerna? Nej, nu, för nu har jag tagit av med mitt headset. Ja, det ekar lite. För jag hör ingenting i det. Men vi har det okej. Okay. Vi kör. Hörde du min fråga? Hör ni mig? Nej. Jo, vi hör dig. Lite svagt. Ja. Jag försöker göra mitt bästa. Jag har väldigt dålig... Jag hör bara vart tredje ord. Så det är lite svårt. Jag får lägga mitt eget pussel här. Men jag tror jag uppfattade frågan. Ja... Vi, som jag sa i min inledning, så har vi ju ett särskilt sektorsmål vad gäller transporter, och vi hade också ett fokus på transporter i Klimatpolitiska rådets första rapport, och det är ju en väldigt viktig källa till utsläpp, en tredjedel. Sen är det ju, som jag också sa, en politisk diskussion och politiskt samtal, ett politiskt kompromissande och givande och tagande som har lett fram till vissa sektorer har varit svårare i den här konstellationen att komma fram med förslag än andra. Det är ju alltid så när det gäller politik, men därför finns det. Sen är det ju också så att vi har en del som ligger vid sidan här i januariavtalet. Det kommer att tillsättas utredningar. Till exempel jordbruket är ju ett sånt där det finns två konkreta förslag i planen. Och det betyder ju inte att vi inte ser att vi behöver göra saker på jordbruket, men det kommer vi behöva fortsätta med.
Så att det är det som är anledningen till att det ser ut. Det är inte att vi har värderat mer eller mindre viktigt, utan det är en produkt av en demokratisk process. Ola, Karin och Johan, vad är era reflektioner kring detta? Vad tänker ni att regeringen, hur förlängningen riksdag, vad behöver liksom ske för att minska utsläppen inom just då jordbruket och matens klimatpåverkan? Vilka beslut tycker ni ska tas? Ola, du kan börja. Okej, okay. Det är svårt. Maten är ju, lämnar jag gärna över till Anna Rickert, min formidabla kollega. Så att hon brukar ofta svara på de här frågorna. Men generellt, så, just när det gäller matbiten, så är ju styrmedel ganska svårt. Man kan jobba med momsfrågor, men vi har liksom inte riktigt landat i några väldigt tydliga politiska styrmedel där. Men däremot jobbar vi väldigt mycket med liksom, beteendeförändringar på olika sätt och få folk att förstå. Och där är det ju ändå, även om det inte går tillräckligt snabbt, så är det ju väl en positiv utveckling som sker i Sverige kring matens klimatverkan och våra konsumtionsval på det sättet. Då. Så att, sen tänker jag, till viss del är ju planen också en reflektion över vad utsläppen, hur stora de är i olika sektorer. Där är det ju industrin och transportsektorn som står på de klart dominerande utsläppen. Sen är jordbruket är också betydande, men där är ju åtgärderna svårare. Men det handlar ju om olika typer av markberedningsarbete, alltså hur man bearbetar mark och hur mycket av utsläppen där i jordbruksmark kommer också från så kallade organogena jordar. Och hur ska man göra med dem då? Gamla torrmarker som släpper ut växthusgaser. Så att det är ju, jordbruket är en svårare fråga också, men det finns saker definitivt att göra där också. Karin eller Johan, så vi kompletterar. Karin. Jag kan bara säga lite kort kring jordbruk. Vi konstaterar i klimatpolitiska rapporten att jordbruk, handlingsplanen innehåller väldigt få otillräckliga förslag för jordbrukssektorns klimatomställning. Och det verkar vara en defensiv hållning till detta. Så vår rekommendation nummer 11 är att stanna inte vid en ambition om fossiloberoende jordbruk, utan utforma en tydlig plan för att fasa ut fossila bränslen och kraftigt minska utsläppen från jordbruket. Och nu, vi skriver ju inte om maten och jag är ingen expert på detta. Det finns andra på Stockholm, men det är en sån viktig fråga och vi har inom rådet har vi ju olika teman varje år kring. Vi hade transport första året och matens klimateffekt är en sån som kopplar till konsumtion. Så det kan hända att det kommer att få mer fokus i andra rapporter eller i vår nästa rapport. Johanna, jag kan komplettera där det som Eva var inne på här också. Den här Miljömålsberedningens uppdrag nu om att ta fram ett konsumtionsbaserat mål kan ju också vara väldigt viktigt för att just synliggöra. Där kommer ju maten vara en väldigt viktig del. Och har man ett mål så blir det också mer drivkrafter för att ta fram styrmedel. Mm. Så därför driver vi väldigt mycket på just att få ett sådant mål som omfattar konsumtionen. Och nu är det ju också, vilket är positivt i planen, så slår man ju också fast att ett mål ska tas fram när det gäller svenskarnas flygresor, vilket också är, kan man säga, ett delmål kring konsumtionen av. Men man skulle ju kunna ta fram liknande mål även då för maten. Och jag kan komplettera att man kan ju också stödja mer innovation när det gäller växtbaserad mat och att minska matsvinn, att vi verkligen investerar i nya intressanta innovationslösningar som kan utvecklas i Sverige. Det kan vara ett väldigt bra sätt. Och även hur vi kan skapa incitamenten att skog och jordbruk växer som kolsänkor. Vad är det för typ av lösningar som krävs för att vi ska kunna gå åt det hållet? Så att innovationsmöjligheten tror jag är väldigt viktig här. Jag uppfattade inte, var det något som... Jag uppfattade inte, var det något annat.
Nu hör jag ingenting. Nu hörs inte du, Johanna. Johanna, du är... Nu är det teknikstrul på hög nivå här. Förlåt. Nu hörs du däremot. Ja, bra, då börjar jag om. Jag skulle säga så här, att jag tänker att vi går in på frågan om brådskan i denna. Alltså klimatfrågans brådska och relationen till klimatforskningen. Vad är det som krävs för att vi ska klara 1,5 grader? Och vi har pratat lite om det här med vad som är bra och vad som är lite mindre bra med planen. Och då är liksom frågan nu, vad kräver vetenskapen egentligen? Och då vänder jag mig till Johan i första hand här. Hur står sig den här planen, tycker du, i förhållande till vad som krävs för att klara Parisavtalets mål? Det är ju inte självklart samma sak som vårt nationella klimatmål. Vad är din huvudsakliga rekommendation för att planen, nu när den implementeras då, ska vara i linje med Parisavtalet? Nej, i princip menar vi ju att på global nivå så behöver vi ungefär halvera utsläppen var tionde år. Och samtidigt måste vi skala kolsänkorna väldigt snabbt om vi ska kunna leva upp till Parisavtalet. Men sen är det ju så att rika länder som Sverige bör ju sikta på att gå dubbelt så fort då. Då pratar vi om kanske 14% eller motsvarande. Så att det här gapet är ju väldigt stort. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man lyfter fram det här och kallar det ett innovationsgap. Och för att, om man skulle kunna fundera på, om man har ett mission target som vi också pratar om som ett stretch target, så att det är egentligen hit vi måste försöka komma, och det tror jag bara vi kan lyckas med om vi kan mobilisera, så att säga, hela delen av samhället, städer och företag och medborgare och så vidare, med samma kompassriktning då. Men jag tror det är viktigt att tydliggöra detta och att försöka mobilisera så mycket kraft som möjligt för att stänga det här gapet. Karin, tar ni med de här diskussionerna i ert arbete, Klimatpolitiska rådet, och så när ni bedömer planen? Ja, så vi utgår ju från de svenska målen, men i hela bakgrunden kring diskussionen är ju, eftersom vi inte har politik på plats för att nå detta, och om vi då talar om 1,5-gradersmålet så är det ju ännu dystrare. Men för att säga något positivt här, eller Sverige, alltså vi råder ju inte över fabriker som byggs i Kina, vi råder inte över de två växthusgiganterna i form av USA och Kina som släpper ut. Men det är Sverige, och jag vill återkomma till det jag sa i början kring vikten av multilaterala institutioner och ledarskap. Sverige kan genom EU, och EU i sin tur genom att påverka andra länder och få fram globala regler, så är vår största chans, alltså att samarbeta. Så vi, och ibland blir det ju lätt, man ska jobba, vi ska inte vara för nationalistiska. Jo, vi behöver både, vi behöver en extremt ambitiös nationell politik, men vi måste se denna i ett globalt och EU-perspektiv. För att få nå 1,5-gradersmålet så kan Sverige vara en ledare med EU och driva på för att påverka andra länder. Och det är väl det som bekymrar mig allra mest nu när med corona. Och det är nödvändigt att nu är det en väldigt nationalistisk fokus. Men för att hantera klimatkrisen och corona måste vi få en helt annat multilateralt samverkan och ett globalt ledarskap som i princip vi saknar till stor del. Så jag hoppas att det är så vi kan steppa upp mot 1,5-gradersmålet. Ola, vad säger klimatrörelsen om det här? Alltså, vi har ju på vår gemensamma checklista har vi ju kravet om skärpta klimatmål, och vi landar ju i samma siffror ungefär som Johan kommer fram till om man tittar på det utsläppsutrymme som finns kvar globalt för att klara 1,5-gradersmålet, och så att titta på Sverige då, och att vi är rika land och går fortare fram, så landar vi att vi borde egentligen nå netto noll runt 2030 snarare än 2045.
Nu har vi kanske på den sista tiden här kring klimathandlingsplanen inte fokuserat främst på det där, för att just utsläppen har ju stått ganska stilla. De har minskat men inte alls i den takt som de skulle behöva göra för att vi ens skulle klara målen. Så vårt fokus har ju varit, istället för att fråga efter tuffare mål, har ju varit att få till åtgärder som faktiskt börjar skapa utsläppsminskningar i den takt så att vi åtminstone når målen, och sen så bör de ju, som vi alla tycker då, överträffas. Men i första skedet så måste ju vi vända utsläppskurvan brantare neråt. Eva, hur tänker du kring det som sades nu? Har du hört oss? Ja, jag har hört och jag delar, hör ni mig? Ja. Jag delar ju naturligtvis det som sägs, och det är ett farligt läge och vi behöver snabba på och vi behöver öka ambitionen. Och jag är medvetna om att det krävs ytterligare och ganska ordentligt ytterligare åtgärder för att vi ska nå de mål som vi själva har satt upp. Vi har det nationella klimatpolitiska ramverket och vi har ju Parisavtalets 1,5 graders, och vi har EU och vi har globalt och det multilaterala som måste samlas. Det går inte på något annat sätt. Men jag känner mig ändå hoppfull. Vi har saker att arbeta med. Vi har inte bara det här. Vi har också det som Karin nämnde på nationell nivå. Alla färdplaner, hela det initiativ som är gjort i Fossilfritt Sverige. Vi har den globala ledarskapsgruppen för industriomställning. Det är ju också väldigt viktigt att skapa det här engagemanget så att man binder fler och fler vid masten att det här är helt, vi behöver göra det här tillsammans. Så vi driver på för att man i EUs gröna giv och klimatlagen ska göra det rättsligt bindande med utsläppsminskningar 2030, minus 55, där vi är väldigt, väldigt aktiva. Sen har vi inte valt att att ändra målen. Det är möjligt att det krävs för att vi ska nå det. Men att ändå få åtgärder på plats och att se till att driva igenom och få ett kraftfullt genomförande i detta. Men fullt medveten om att det brinner i knutarna. Tack. Sista minuterna här tänkte jag att vi kunde prata lite om klimathandlingsplanen och relationen till det som händer nu med corona. Vi har snuddat vid det flera gånger. Men när coronakrisen är över så kvarstår ju fortfarande då förstås den stora andra krisen om ekosystemens dess nedbrytning och också kopplat till klimatet. Och det som redan nämnts flera gånger, att gå tillbaka till business as usual efter finanskrisen, det är ju liksom inget alternativ. Så hur, min första fråga är väl egentligen till Eva. Känner du liksom att det finns den här drivkraften inom regeringen att se till att de här bägge kriserna liksom går hand i hand, eller åtgärderna för att komma ur kriserna går hand i hand? Finns, och vilken roll kan klimathandlingsplanen ha i samband med att det etableras stimulansåtgärder, åtgärder för återhämtning efter krisen? Jag tror att den är väldigt väl funnen, för att jag tror att vi har stor nytta av att vi har en klimathandlingsplan nu och att vi skapar legitimitet och acceptans för att faktiskt kraftfullt genomföra det. Vi behöver ju få ett ordentligt kraftfullt investeringsprogram och stimulansåtgärder för att komma ur den här krisen, och samtidigt, det kommer vi att driva på. Samtidigt måste man ju genomföra det här omställningsarbetet, och det behöver göras på EU-nivå och det behöver även göras nationellt. Och där tror jag också att Sverige har en viktig roll att spela i att gå före. Vi har ju heller inte hört, vilket är viktigt med det arbete som vi har gjort och tagit initiativ till i form av Fossilfritt Sverige, vi har inte hört från vårt näringsliv att man ska bromsa detta. När jag pratar med mina kollegor både i Frankrike och Tyskland så är det det man hör, att de är väldigt oroliga för att det första de blir uppvaktade om med att nej, men nu måste vi bromsa klimatutsläppskrav, för det har vi inte råd med. Det är ju även där. Så jag tror att det är precis det vi behöver.
den gröna given är ramverket för den green recovery på EU-nivå, och klimatpolitiska handlingsplanen är en integrerad del i återuppbyggnadsarbetet efter den här, eller nu när vi ska ur den här krisen. Snabbt flika in här att tacka Karin som har aviserat att du måste smita nu. Men vi ska fortsätta några minuter till här. Så häng kvar allihopa. Men vi säger tack och hej till Karin. Tack för ett fint jobb. Tack så mycket. Det var jättekul. På återhörande och seende. Ja. Tack så mycket. Hej, hej. Och jag ber om ursäkt Eva om jag avbröt dig mitt i mening där. Men jag kände att jag behövde säga tack till Karin som skulle springa. Förlåt. Vill du avsluta där? Eller var du klar i ditt resonemang? Jag bara pratade på, så jag vet egentligen inte när jag blev avbruten, för jag fortsatte att prata. Jag understryker att det här behöver ju vara ut, alltså de här planerna, handlingsplanen och gröna given på EU-nivå är ju väldigt viktiga, helt avgörande verktyg nu för när vi ska formulera vägen ut ur krisen. Det måste ju vara utgångspunkterna. Ola, vad har klimatrörelsen för budskap till regeringen i det här sammanhanget? Alltså jag tänker budskapet till regeringen och de i riksdagen är ju att lyssna egentligen på det som de dokument och de utspel som miljöministern har varit med om med och gjort i EU till exempel. Där så att jag, där man från miljödepartementets sida verkar vara fullt på det klara med vad som krävs. Så det handlar ju om att resten av regeringen faktiskt också förstår det här och signalerar att det här är något man tänker genomföra. Så att egentligen så jag känner mig trygg när det gäller miljödepartementet, men det gäller att resten av regeringen också förstår att det här, så att säga, återhämtningspaket och miljö- och klimatomställning och den biologiska mångfalden, det går hand i hand. Johan? Jag bara säga någonting, att det är många nu som har, alltså, stora företag i Sverige skrev på det här också nu, så att nu handlar det väl om att vaska fram de här konkreta förslagen som faktiskt ger den här omställningen, förbättra biologisk mångfald eller klimatomställning, som också är bra för sysselsättning och återhämtning, ekonomisk återhämtning i närtid. Liksom. Att vi alla hjälps åt där och vaska fram de här bra idéerna. Tack. Karin, hej. Hej Johanna. Applåder till dig. Ja, fantastiskt. Bra jobbat. Ja, det är en ny form detta. Ja. Vad känner du? Har du någon fundering så där efter samtalet? Vad tar du med dig? Ja, det jag tar med mig. Jag tycker att det känns som att arbetet fortsätter. Så känner jag. Det är inte, alltså det, vi befinner oss som sagt i en väldigt speciell situation i Sverige, i världen med corona. Men jag känner ändå att engagemanget och energin för att orka samtidigt jobba med den här frågan om klimatet och andra frågor som rör världens utveckling, friska ekosystem och annat. Det kvarstår och det finns en kraft och en energi. Och den bär jag med mig och det känns väldigt hoppfullt. Mm. Ja, och det känns som att vi har fått många viktiga och bra inspel här nu till det att riksdagen ska behandla klimathandlingsplanen nu i vår. Så att verkligen ett stort, stort tack till både till dig Johanna och till panelen. Väldigt intressant. Och det här kommer ju gå att se i efterhand också. Så att om man tycker att det har varit svårt att följa själva sändningen så kan man se det på Klimatriksdagens YouTube-kanal i efterhand. Vi kommer vilja överlämna från Rädda Barnen katastrofpaket till alla medverkande som tack för att ni var med, och vill verkligen rikta ett varmt tack till dig Johanna också. Och så avrundar vi väl där och uppmuntrar alla som har följt att hoppa in i den här nätverksdelen av seminariet. Det finns en funktion som heter networking till vänster i menyn. Och när man trycker där så kommer man bli ihopkopplad med någon annan som har följt seminariet under den här stunden. Det är en ganska rolig grej och så får man prata lite med den personen. Så
stort tack till dig Johanna och till alla som har följt. Och där sätter vi väl punkt. Det gör vi. Tack. Ha det bra allihop.